Hej och välkommen att fira min födelsedag med mig här på YouTube. Det är en liten videoserie i flera delar och det är första delen och här får ni följa med mig på hotellet. Ja, jag sov på hotell faktiskt på min födelsedag för att lyxa till det lite. Så här blev min hotellupplevelse. Välkommen! Då ska vi kolla in mitt hotellrum här på hotellet. Här har vi mitt hotellrum, 620. Oj, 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 kolla in här. Jag har en spegel. Och en dubbelsäng. Inte illa det. Jag har en TV. Jag kan ta lite kaffe och te om jag behöver det. Det är mumsigt för de som gillar det. Ja, så här ser mitt hotellrum ut. Och så ska vi kolla in badrummet. Här har vi en fin tandfart. En toalett som man kanske behöver göra sina behov i. Och en dusch. Ja, det ser ganska fint ut mitt badrum. Vad tycker ni? Är hotellrummet snyggt eller inte? Jag ger det tummen upp. Nu ska vi utforska mera av hotellet. Är det så att man vill träna? Ja, det finns ett gym här också. Och det är bra om man vill träna. Här är utsikten från 14:e våningen. Visst, den är fin. Ja, då är det dags att sova i en skön säng. Godnatt! Ja, imorgon då. Då är det dags att äta frukost! Massor av pålägg finns här. Gurka, ost, ja, korv, ja, mums är jag. Ägg, bacon och en röst i. Men pannkakor, det går alltid ner. Och så lite frukter. Nu är det dags att tugga in på frukosten. Och det är dags för mig att checka ut från det här hotellet. Jag hoppas att du gillar videoklippet och ger dig gärna tummen upp och prenumerera. Se gärna när nästa del kommer ut. Du och jag besöker Globen. Mm, det är dig. Det är Alexander Wilson på YouTube. Jag åker ju på.